Mina damer och herrar, välkomna till Overmaking, och idag så ska vi spela Jailbreak. Det är ju detta lilla mini-eventet i Jailbreak med vingar och sånt. Och titta, bollen flyger! Jag vet, alltså det är lite laggigt, men här har vi den. Här har King Shark! Vänta. Homebo. Boom. I'm recording. Är det du också? Yep, det är hon också. Okej. Ja, och denna bollen ska man få in i målet där. Och då får man ett par jättenajsa. Wow. Det var snällt. Snubbe. Hallå, snubbe. Snygg honom då! Nej, det var inte honom då. Snygg honom då. Vem kallar du? S-T-O-T. Stopp honom då. Wow. I'm stupid. Så stupid. Alltså, jag kan nog aldrig gå längre så här. Att man har använt helikopter, det är något mer fel. Och nu då... Akta dig. Där ni, vänner, jag vill inte hjälpa till här, okej? Men bollen flyger! Tack så mycket för trädet, alltså du är en lifesaver. Du är bäst! You are alive. Nej, inte om du var en träd. Du fick också 500 och du fick 500. Det är mycket pengar jag har. Så jag antar. Oj, jag har inte en svar. Så då har vi ånga på, håller vi den här. Bla bla bla. Och kort. Och vad får du inte röra? Jag vet! Det känns ju inte meter, var du stoppa in den i motsatsen? Då kortar du på den här vagnen till. Ja, så. Och nu så. Jag kommer in! Ja, vi har den! Vi har den! Det står där. Alla i servern har den. Men måste jag ha en bil? Ja, för att kunna... Alltså, måste jag ha en bil för att kunna få den? Eller få, ja, men jag har den. Nej, alltså, du får den ändå. Kolla, kom in till mig. Jag ska ta min bil. Alltså, Tesla. Spoiler color. Japp, det är färgen på... vet, det blir nice att jag tror. Jag klickar. Va? Jag vill också ha en bil. Snabba. Jag väntar på en bil. Jag måste köpa. Har du inte köpt en bil? Nej, red. Det är nice. Ja, tycker du? Och måste man gå in till... Ja. Och customize den. Jag går och customize den. Så, den har vi snabbt på våra bil. Yes! Åh, vilken ram! Du vet, du kommer inte kom in. Nå, en vad jag kodade skulle komma till 10 minuter. Är det du? Va? Vadå jag? Jag kör min Lambo. Min... Nå, svarta flaggor, vad är det? Nej, alltså jag har en röda flaggor. Sätt dig. Kostar det att byta färg? Alltså, det kostar att ha färgen på dem. Alltså, du, va? Är de vita? Ja, liksom, du måste köpa färgen. Och det kostar det? Alltså, det står där. Vänta, Anton, var är du? Jag är vid custom.
Grafet. Just det, du har ju inte Mobile Garage. Så ja. Hörni förresten, jag vill hjälpa den här rånaren här med att låsa hans helikopter. Så. För där har du din helikopter. Alltså det är ditt fel att du inte låser den, men ja liksom. Vem bryr sig förutom den som äger den? Kanske någon av er bryr sig, men ja. Äntligen! Det lilla mini-eventet klarat. Jag är ganska säker på att det är borta snart. Vilken av dem? Är du i denna? Nej, okej. Okay. Vilken är du i? Är du i mitten? Ja. Okej, okay. Ut så att jag kan kolla på dig. Jag slaktar flaggor. Okej, okay, det är snyggt. Kom ut nu. Kom ut nu, ta en Tesla istället. Det här är nice. Jag vet. Sladdra runt och en hävigt fan, I don't want to get stuck there. Men Teslan är som, när du åker Teslan så buggar det, eller? Nej, inte på denna servern. Alltså, för mig så är buggen på olika server. Det beror på hur gammal server är. Nej, ska vi bli tjuvar eller? För att du kan köra den. Hur mycket kostar målgången? 350 Robux. Okej, nej. I feel bad about this Tesla. Cause den skakar. Så vi går och tar en pickup truck. Även om den är den saktaste bilen i världen. Aha. Jag behöver det. Vilken kostar motorcykeln? 35 000. Hur mycket? 35 000. Nej. Då råd. Vilken kostar en minigrej? Det är pickup-trucken. Va? Pickup-trucken. Vilken kostar den? Den kostar 9 000. Var är den? Var är du? Jag är redan. Allihopa på Teslan så tänker vi, ja, så tänker jag ta er till pickup trucken. Och hoppa inte ut för jag lockar bilen, okej? Okay? Hörrni, ska vi bli en tjuvare? Jag ska först köpa en pickup truck. Nej, det får vi göra sen. Jag tänker parkera Teslan. Då kostar det en jättestor sak för mig, så jag bara köpte en bil istället. Du här har köpt många. Ja, typ som denna bilen här borta. Alltså denna. Men jag väntar tills du köper antingen neonbiken eller... Vadå neonbike? Det finns ingen neonbike. Neonbiken. Det finns ingen. Det finns en miljon shopping. Ja, en wallbike. Ja, men det är också, alltså... Den kostar... Det är en Mini Cooper. Den kostar 25 000, som du... Hur mycket kostar den? Vänta. Alltså, den är bra för att liksom köra runt i stan och sånt. Men liksom, ifall du ska göra andra saker så är andra bilar bättre. Hoppa in, nästa stoppet, Jalen, liksom... Jag borde ändra den. Jag vet inte, Jalen, jag tycker att jag ska få den och sånt där. Ja. Alltså, jag ska borde ändra en sak. Så. Men Kotter, kan du komma så får jag ta en till Kotter, va? Så, okej. Vad vill du åka, Anton? Jag är Jalen. Till Jalen, okej. Ja, du är Jalen. Okej. Och okej, ni också. I alla fall, jag måste... Vilken är pickup trucken? Pickup trucken, det är den som har ett flak där bak. Den vid gas station. Nej. Jo. Jag åker till gas station. Det är inte långt. Nej,
see me bullying her to spawn at. Jag vet, men bollen har respawnat, så ifall någon kommer... Kan man då få liksom, två stycken, ifall man gör så? Anta, vad är du? Jag ska ta en bil till gasstation. Men vänta, för Teslan är där ute och Nil, var är du? Ja, du kommer inte. Men okej, okay, vi säger inte det. Oh, du har 23% kul, men det är okej. Jag kommer hämta dig, okej? Okay? Jag kommer hämta dig. Anto? Ja. Var är du? Okej. Okay. Köper du pickup trucken? Shit! Någon kommer Lambo. Jag får arrestera mig. Nej, det är en Ferrari. Ferrari är ändå där. Jag kan hämta mig lite grann. Men jag rinner från Jerry när hon ska ta min pickup truck. Kan du komma till min... Gängen igen, efter att jag har... Ja, det kan jag. Jag hatar den här Ferrari. Varför gick du? När jag var så nära. Jag hoppas att han inte är kvar, för jag håller på att rulla. Tåget! Nu är det stund! Nej, okej, okay, nej. Okej, okay, nej. Inget stund. Det blev inget stund. Sorry, men det blev inget stund. Wow. Den där hoppar jag av liksom. Och den har glitchat isär. Säg. Vad sa du då? Ja. När du var liten, så gick jag in i min. Jag vet. Att jag har en bil på. Jag vet. Det har jag också. När jag har en bil på dig och mig. När vi spelade. Spelade? När jag är en restaurang. Jag lappar på taxin. Ja, taxin kommer snart. Och vad är det med din iPad? Det gör för. Vad är det hon på? Vad är det hon på? Vad är det? Vad är det? Alla kan få mig keycard. Alla kommer till längst bort en museum, okej? Alla kommer dit, okej? För jag är där med min keycard. Längst bort vad? Längst bort museum. Donut? Är du donutshoppen? Ja. Jag kommer... Det är ju tjur för din... Inte tjur. Jag har kunnat bli tjur. Jag fick tjur på den. Jag får 500 här. Det är det är den där bilden jag får bära. Kom då. Stå still. Polisen är här. Vad? Nej. Är det? Nej, taxin här menar jag. Va? Ja, taxin. Under dig. Var är jag? Alltså, sluta sitta i arméhelikoptern. Ut och in i taxin och köp denna pickup trucken. Ifall du vill det. Andra det hållet. Det finns en pickup truck. Det finns en pickup truck här. Och den pickup truck. Köp den. Du ska köpa den. Så, har du köpt den? Det är så, ut ur den! Honom då! Honom då! Vi kommer tillbaka. Det är bra gjort av dig. Jag tar med dig till pickupen. Nej, men ut! In med dig! Ut! Jag arresterade många tjuvar! Jag kommer att sticka härifrån så att du inte... Ut! Bra. Poliserna kommer! Vad vill du? Wow. Vad vill du då, Anto? Var vill du åka? Ja, okej. Först till vulkanik. Till? Vulkanik. Vulkanbasen? Nej! Vulkanik. Nej, Paja! Men du är polis. Åh. Ska vi hämta dig?
my god. Och sen så direct så till ett lag. Vi ska till det. Men min lillebror då? Ut! Ta Lambo. Ha en rolig med väg. Alltså, ha det så roligt. Jag hoppas att du kör snabbt, men... Vad? Jag hoppas att du kommer dit snabbt, men ja, liksom... Det är inget att bli så... Du har en Lambo, eller hur? Jag vet. Men... Jag ska till här. Flippa! Okej, okay, nej, jag tar andra vägen. Hej då! Jag gillar inte mig här. Oh my god, det där var någon i en ballpark som Pris körde in. Ja, okej. Han körde rätt igenom stängseln, det var coolt. Det är därför man vill ha en ballpark med en 40, jag körde Bugatti på den, snabbare i ballparken. Nej. Jo. Vad? Det är en Bugatti, är det Chiron? Nej, Bugatti är snabbare än ballparken. Jag menar Bugatti Chiron. Nej, jag vet inte. Först går det snabbt och sen går det snabbare. Ja, men alltså, när man köper den så står det bara, Bugatti. Ja, men det heter. Jag vet. Bugatti. Kan jag hoppa? Polis, hoppa in, snabbt! Snabbt innan jag kör. Som in i bomben nu. Hejdå! Snabbt. Nej, cheddarost. Jag säger cheddarost och tack så mycket, Lili. Tack så mycket. Nej, inte jag. Jo, det var du som tog din tid. Du kunde ha sprungit. Du får försöka ta kvar i min bil, okej? Jag är pick-up-trucken. Va? Jag är pick-up-trucken. Jag vet. På väg mot... Mina kläder! Yippie! Kan inte kosta motorn? Motorn? Det finns ingen motor. 35 000. Det kostar 35 000, okej? Okay? Hörde du mig? Ja, jag fattar. Jag är din musik. Ja. Köp den. Du behöver bara lite till. Lite pengar till. Den Bugatti gör... Är det där en polis där? Va? Nej, alltså, för Neil. Ja. Okej. Kolla runt och se till så att det inte är en enda liten polis där. Så jag vill ha en... Inga poliser. Jo. En. Okej. Men han fick väl gå efter en annan. Åh, shit! Jag är staden för poliser! Det finns två poliser. Polisstaden är här. Det är redan två poliser. Hela polisstaden är här. Det här är en bil, ja. Då kom från. Ja. Hjälp mig, ifall du hör detta. Med vad? Det är en polisstad här. Åh, det är någon som kommer med en Lambo. Okej, hej då. Jag har en pick-up-trapp och jag tror det är snabbare än en Lambo. Åh, jag undrar, kom igen. Åh, shit, det ligger så lite. Kan du inte sluta vara så många poliser här? Kan du inte poliserna sluta? Så många är en polisstad och hotro. Va? Det är lönlöst. Va? Det är en polisstad här. Va? Jag går till fängelset. Jag behöver ändå gå. De vet inte det. Jag är här. Var? Här precis utanför. Utanför vad? Alltså här utanför jailen. Där vi ser honom. Okej, vänta där. Jag kommer med en pickup-trucken. Okej, men jag vill ha min Lambo. Ja, men ta min pickup och sen går vi med Lambo. Men Lambo är precis där, okej? Okay? Och min Lilo sitter i den, så... Åh, oh, men där kommer du. Okej. Fly! Anton, fly! Varför? För en polis kommer. Ah! Hör mig. Jag sa åt dig att fly. Jag går. Jag är här och kan vänta. Jag kan vänta, men jag vill inte. För annars kommer polisen ta mig. Jag kommer att ta mig. Jag vet. Åh, jag får gifta igenom stället.
Men jag är fortfarande kvar. Och din pickup-truck är fortfarande kvar också. Oh my god! Fotbollen är inuti där. Men tjena! Tjena snubbar i Ferrarisar. Jag vet att det där går snabbt, men min Lambo är också snabb. Och ni är laggiga. Så ni vinner. Jackson! Vänta, vilken engine har jag? Ja. Du är en engine. Ja, men din pickup truck är där ute. Och sen så är det en klant. Men va? Sluta döda mig! Jag tar plåt. Ja, du kan inte komma in. Jag tar plåt. Ja. Jag flyser i den fast jag är 20. Jag vet, du kan ha. Jag dödar dig! Akta! Akta Neil, jag kan döda dig! Jag tror att du ska se mig. Jag är där. Har du sett vad jag har på axeln? Nej, jag har inte. Åh! Tåget! Jag hotar på det! Åh, ja, jag åker på tåget! Då kommer jag. Jag åker bredvid tåget. Då kommer jag. Det var en kikorum. Okej, nej. It was a bad idea. Bad, bad. Det är som en kikorum. Bad idea. Min kikare. Yes, håller fortfarande på. It's my job. It's my duty. You know the way. Men vad är du på? Och du har en polisen. Alltså hur många views? I vilken video har du fått mest views? Jag vet inte. Och hur många views? 24. Jag vet inte. Jag vet inte mer. Är det det högsta? Ja, verkar så. Och något då, är inte det där lite mycket begärt? Nej. Jag menar, det måste jobba till... Nej, det är polisen fortfarande där. Nej. Sen kommer det från en... Min bil är borta. Min Lambo. Får jag? Ja. Okej, men jag bryr mig inte om presenter. En vadå? Ni hoppa in, hoppa in. Jag tänker köra nu. Nej, okej, nej. Jag är vid museet, så du är inte här. Denna kammare, polisen arresterar mig bara. Så, liksom, va? Ja, jag skäms. Mm. Jag skäms. Ja, du skäms. Du borde göra det. Nu, om du jag kör. Kom till Explore One, okej? Okay? Nej, det ska inte, för jag är stopp här. Mm. När öppnas den? När den öppnas? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet inte. Pappa, jag vet inte. Sysli! Hej, hej! Ett. Ni kan inte rinna lite snabbare, okej? Nu ska jag ta mina... Då kom då! Nästa tjuvan är här! Jag vet, men liksom, värsta youtubern är inte här, okej? Det är 18 sekunder. Kan du öppna den här och ge mig ett kickar? Mm.
Jag vet, det är det som är det roliga. Man dör. Jag vet. Men sluta röra dig. Men tack. Vet du att det är en kollektor vid vulkangasen? Ja, jag har rånat problemet jättemånga gånger. Kan du hjälpa mig? Nej, jag är inte bra på mobilen när du kommer till mobilen. Nej, kan du inte bara komma upp hit, okej? Men sluta rör dig inte. Jag kommer från. Vad ska du nu? Jag. Jag ska till museet. Ja. Efter du. Va? Kan du vänta där? Ja, men var är du? Jag är på väg. Jag vet inte var jag kommer från. Ja, men alltså jag har inte ens rymt än så. Okej. Vänta där när du kommer dit. Eller så möts vi vid motorcykeln. Okej? Okej. Motorcykeln. Ja. Jag kommer, okej? Okay? Mm. Ifall du kommer till Explore Wall där nere. Ha, okej. Okay. Ja, alltså det där är världens bästa ställe. 2, 1, 0. Hur jävla mycket? Men, ja, om du vill komma till denna. Hopp in, det vill jag inte. Alltså, innan jag svarar vill nu. För innan jag kör iväg, okej? Du måste komma hit. Alltså, du måste inte, okej? För polisen kan komma och arrestera. Så, tack för att du ändå gjorde det lite snabbt. Okej, men tack, då kan du komma till vänster. Vänta. Är det en drogbil? Va? Nej, jag är i en taxi-swap-bil. Okej, vänta. Kom till den där... Den är fyra hjul. ATV? Ja. Okej. Okay. Dit kommer jag gärna. Men alltså, sätt dig inte på ATV, okej? Okay? För du kommer typ dö, okej? Okay? För ATV är glitchad just nu. Vad finns det? Jag är där. Vad? Här vid ATV. Vänta. Nej, jag ser inte tåget. Kika mig! Vem är det? Jo. Ja, men jag är där. Var är du? Vänta, jag kommer, okej? Okay, för jag håller på att... Var är du, Emil? Du sa att det var jag för det. Va? Du sa att det var jag för det. Ja, men det var jag. För en liten sekund sedan. När jag kom till gas station. Okej, jag kommer dit. Stopp. Jag kommer stanna kvar. Nil och mina vänner hoppar nej, på. Nej! Hoppa på! Hoppa på här i bilen. Hur mycket uppåtgjord har du? Noll. Jag har ett kalla. Okej. Var är du? Jag är här vid ATV. Nej, det är det inte. Jo, det är jag. Var är du? Nej. Det finns... Jag är här. Nej. Finns det, alltså, hur ser den bilen ut som du säger? Jul. Normal bil. En normal bil. Alltså den man hittar utanför planeten, eller? Seriously, du sa ATV:n och den är här vid gas station. Är den vid gas station? Ja, ATV:n är vid gas station. Jag är vid en tågstation. Ja, men kom tåget precis? Ja. Nej, ja. Alltså, precis nu? Nej, jag har inte fått in det. Alltså... Är du nära gasstation? Jag är vid tågstationet där ATV ligger. Men jag ser inte där, och jag är... Den där motorcykeln är fyra hjul. Ja, men alltså, mer du liksom... fyrhjulingen? Ja. Ja, jag är också där. Ser du inte mig? Vilken bil är du?
Jag är i en taxi i en så åt bil. Du är inte där. Alltså det är en tågstation du är. Ja, det är en tågstation. Detta är här precis vid tunneln. Vid tunneln? Ja, tunneln där den går in. Och så liksom slutar, allting slutar. Är du nära gasstation? Men jag vet inte det för... Kan du se gasstation härifrån? Kan du se gasstation? Nej. Men vad kan det vara? Okej, vi möts vid jewelry, okej? Okay? Okej, vi möts vid motorcykeln. Men vilken? Det finns två stycken. Den är tog. Det stället! Jag kommer... Den tågstationen, men det finns ingen frivillig där. Vad gör du? Det finns ingen ATV där borta, okej? Okay? Det finns ingen ATV. Ja, det var en annan, okej? Okay? Nej. Varför? För att den svänger och klänger jättemycket. För att det är kanske måste han som gjorde spelet. Nej, det är Simon. Hans grupp heter Bär Simon. Jag ser dig. Hej. Du kommer se en Lambo och jag kan inte gå in i den. Jag vet. Ställ dig på taket. Vet du vad? Vänta. Jag ska på taket. Vänta. Så. Okej. Okay. Då ska vi till... Okay. Exakt. Jag inlånar den! Men ska, vill du bli tjuv nu? Okej, bli tjuv. Jag kommer hämta dig. Bli tjuv, hämta, jag ska hämta dig. Sätt dig om då. Det är så mycket bra som pickpock. Kan jag sätta dig? Ja. Var är han? Han ska bli tjuv, så han kan råna. Jag har ett kickar. Japp, jag har ett kickar. Åh, du! Japp. Har jag? Va? Har jag? Va? Har jag? Nej, tror inte det. Kan du göra det för att du har fel? Gå ut med Simon, okej? Du kan inte göra fel. Va? När ni var i bilen. Mm. Det där är en polis. Va? Det var en polis där. Vi kan inte vara här med Koto. Då vattar du utanför fängelset också. Och han kommer se oss. Men kör han i en Bugatti eller va? Vem? Alltså polisen. Nej, han står där och vattar. Var? Han gick runt. Nej, kolla lite fram. Och sen kom vi snart. Mm. Där var den. Jag vet, har du inte sett den innan? Inte inåt. Alltså, det är en person som vill blocka den bilen. Mm. Var är det? Jag kommer. Han kommer, han håller på med... Med... Exakt. Men ni är hit. Okej, okay, det är inte du. Jag har en kikor. Längst bort, okej? Okay? Längst bort. Jag vet. Vad gör du? Du ska på taket, Nils ska in. Varför får jag inte vara över på taket? För att Nils iPad laggar mer än din mobil. Jag har en iPad. Rocka. Jag har en iPad.
Jo, men alltså jag är där nu, och så rakt fram, rakt fram, rakt fram. Jag går inte och ramlar, jag. Nej. Du står på denna ventilen, eller vad man ska säga. Oj, denna videon är lång. Denna videon är lång. Denna videon är lång. Men klättra upp då, för det är lite utan. Hoppa in i min bil. Let's go! Tills jag köper Bugatti, eller? Wow. Wow. Så det kan vara på vänta, så till. Nå, det är min. Två. Inte tre. Nu ska man köpa en Volkswagen eller Bugatti bak. We are going out. Okej. Okay. Oj! Ja, okej, ja, men det får räcka för denna video. Glöm inte att tumma upp och prenumerera, så ses vi i nästa video. Hejdå!